Ridedagboken den 2 augusti 2011. Mitt namn är Peter Persson och jag befinner mig i nordvästterritoriet i norra Kanada. Flera mil från människor och bebyggelse. Nu har man varit här ett tag och det börjar kännas i kroppen och börjar se för jävligt ut, rent ut sagt. Jag har haft några dagar med tung paddling. Jag har nött mil efter mil med kanoten. Jag ska vara riktigt ärlig så skulle jag haft lite mer mat med mig. Jag känner att det går åt mer kalorier än vad jag har räknat med. Men man får bita ihop. Ingen som kommer att hjälpa den här ute inte. Här får man hjälpa sig själv. Jag har 3 dagar kvar till den lilla byn Tulita som ligger här mitt ute i ingenstans. Och ja, det kommer bli min första kontakt med människor sedan jag kom hit. Avsläppt i vildmarken. Nu lämnar mig här. Där åker de iväg. Lämnar mig kvar här ensam. Jag har precis blivit avsläppt mitt i Mackenziebergen i Kanada, nordvästterritoriet. Och ja, jag ska alltså paddla Keel River och en bit av Mackenziefloden. Ett äventyr som kommer att ta ungefär 3,5 veckor. Jag befinner mig cirka 50 mil från närmaste landsväg och civilisation. Mitt ute i ingenstans, vilket jag gillar. Ja. Måste låta det sjunka in lite. Det är en märklig känsla här faktiskt. Bakom mig här så ser ni Del Tor Peak. Och jag ska slå läger här i natt. Första natten blir nog vid foten av berget. Floden ni ser här är Keel River. Jag har inte riktigt sjunkit in där. Man är ensam i vildmarken. Ta det då. Right.
får duga. Sådär. Jag har packat allting i kanoten och så tar vi en bit ner här längs floden och sen letar efter en lämplig lägerplats för natten. Klockan är redan 7 på kvällen och det börjar bli mörkt, så jag får snabba mig på lite. Det tar ett tag innan man kommer igång. Jag menar, först är man i civilisationen bland folk och alla dess bekvämligheter, och sen så 2 timmar senare befinner man sig mitt i vildmarken och måste anpassa sig efter naturens villkor. Så det är en ganska stor omställning. Men så det tar ett tag innan man får in rutinerna, men de kommer nog snart. Först jag måste göra nu är att hitta en lämplig lägerplats för i natt. Ja, det här är vildmarknaden som bäst. Det är så otroligt vackert här ute. Så det skulle vara en öppen glänta här framme. Perfekt som att slå läger i natt. Här. Det här blir bra. Perfekt. Mjuk fin sand. Ja, hittar en lägerplats 7-8 kilometer ner floden. Och jag har precis fått upp mitt tält här. Ett lätt duggregn faller för tillfället. Det var skönt att jag hann få upp tältet. Jag har lagat lite käk. Det blir pasta med tomatsoppa. Inte världens godaste kanske, men det är fullt med kalorier. Och kalorier som jag behöver, känner jag. Jag är vrålhungrig. Ja, just det. Jag har lyckats böta ner mina skor, mina kängor redan. Riktigt klantigt gjort faktiskt. Hoppade ur kanoten och missbedömde djupet. Men inga sura miner för det. Så kvällen ser väl ut som sådär att bero lite på vädret nu här, för nu börjar det faktiskt regna ordentligt. Jag hade planerat att göra en eld, men får se hur det blir med den saken. Annars så tänkte jag gå igenom kartan, planera morgondagen, testa fiskelyckan tänkte jag också. Det ska finnas en hel del fisk här uppe. Jag snackade lite grann med lokalbefolkningen när jag åkte hit och de sa att det finns fisk. En av de viktigaste reglerna man måste lära sig när man vistas i de här markerna, det är hur man förvarar maten och soporna. Det finns gott om både grizzlybjörn och svartbjörn i området här, och man måste förvara maten minst 100 meter från tältet. Helst ska jag försöka hissa upp maten i ett träd, men klockan är så mycket nu så jag nöjd med att gömma den under ett träd. Snårigt här. Jag vill verkligen inte stöta på en björn så här första kvällen man är här. Jag gillar inte riktigt att gå bland snåren så här. Men jag måste... Jag har maten en bra bit från tältet. Ja, det är alltid en speciell känsla så här första natten i tältet. Först nu börjar det sjunka in att man verkligen befinner sig mitt ute i ingenstans och att man ska spendera nästan 4 veckor helt ensam här ute i vildmarken.
Man undrar ju lite grann vad man äter sig in på. Men förhoppningsvis så kommer det här bli ett fantastiskt äventyr. Jag hoppas jag verkligen. Så nu ska jag försöka sova lite. Det blir nog en lång dag imorgon också. Godnatt.